välkommen till en ny video och idag ska jag köra en hobby där man inte kan hoppa. Så det här hade nog gått mycket enklare om man inte hade behövt hoppa. Om man hade kunnat hoppa så hade det här varit jätteenkelt. Man hade liksom kunnat hoppa förbi allting och massa sånt. Och det är en jättelång hobby ser ni, så jag tror vi inte kommer klara allt det här. Men vi får hoppas att vi gör det. Så jag försöker verkligen klicka på och bara hoppa. Det har varit så mycket enklare. Det här hade också gått snabbare om jag kunde hoppa. Så det är därför det inte är så bra nu att vi kan hoppa. Hur ska jag klara det här? Okej. Det var bara att springa över. Oh, den här är svår. Boom, okej. Okay. Jag får ta bort den där Robux-grejen sen när vi är här. Boom. Okej, okay, nu är jag här. Och då blev den så där. Undrar vem där nu vi ska ta. I Ellis värld här. I Ellis världen. Jag hade fel på alla. Det var grön. Där. Du visste vart vi skulle. Men jag var inte dit. Så var det grön. Sen är det röd. Och de gör samma taktiker som jag gör. Sen är det gul. Okej. Okay. Okej, okay, vi testar att göra så här. Ska vi... Ja, det var inte så svårt. Det är bara att gå så här. Liksom. Och det blir ju typ ännu svårare när jag zoomar ut så här. Så varför gör jag det? Jag vet inte. Och nu kan vi inte fortfarande hoppa, så nu måste vi stressa oss när trappstegen bara försvinner. Och bam, då är vi på en checkpoint. Då ska man gå ner här för trappilappan. Och boom, det här blir ju ännu svårare när man inte kan hoppa. Och hon hjälper mig faktiskt. Tack så mycket, måste jag ändå erkänna. Oh, what? Vad hände där? Jag kunde inte hoppa så jag... Oh nej, nu är det framåtpilar och vi kan inte hoppa. Okej, grön. Nu får du visa vägen. Grön, lila, grön. Nej, men hon tog ju. Lila. Nej. Nu är det lila och grön. Grön. Ja, det är, nu är det lila. Sen är det lila. Och sen, vad är det? Hallå, det här är lila nu. Så, boom. Vad är det nu? Vad är det nu? Visa. Okej. Okay. Då ska vi gå de här då. Och boom. Och här har vi tårtor. Åh nej, vi trampar på alla våra tårtor. Det här är inte alls bra. Och sen får... Och sen hade ju det också gått mycket enklare om man kunde hoppa över de här. Men det är meningen med det här. Det här ska vara svårt, mina vänner. Och då klättrar vi upp hit. Och nu är det igen värsta labyrinten. Men som tur så är det stegar, mina vänner. Så om vi hade kunnat hoppa så hade vi inte ens kunnat komma upp hit för. Så då är det tur att det är stegar. Ui! Då landar vi där. Och de här försvinner också. Oj, nu ska vi gå i en till labyrint. Åh gud, vad enkelt det här var. Vart ska vi nu? Nu ska vi hit. Nu ska vi hit. Här ska vi hit. Boom. Bam, ding, dong, dang. Jag vet ju exakt vart jag ska nu för att jag zoomar ut. Sen ska vi väl typ hit. Och sen typ hit och hit och hit och hit. Och sen ska vi hit. Hit. Hit, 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 hit. Boom! Det där var så lätt, mina vänner. Vi ska väl inte nudda det gula nu. Eller vi ska nudda det gula. Om vi inte hade nuddat det gula, då hade det här varit jättesvårt. Åh, de här hoppar man på. Coolt. Kan jag ta två i rad? Boom! Ja, det kan jag. Gud, vad coolt! Nej, jag trodde att jag kunde ta dem där, men det kunde jag inte. Okej, okay, vi kan hoppa förbi dem här.
Så han hoppar förbi de här två. Så han hoppar över en. Så han hoppar över den. Boom! Här går det också segare. Men det ska inte stoppa oss. Vänta, vad hände där? Jag gick ju in i en vägg. Okej, jag klarar ju mig. Så ska vi inte vara så arg över det. Oh, där var det ingenting. Boom, väggen. Kolla här på mig, Sen går vi hit. Ah, väggen har jagat mig. Vi bara hoppar av de här orgosarna. Vänta, kan man gå här över? Det visste jag inte. Åh nej, mina vänner, det här ser jättesvårt ut. Och sen går vi hit. Boom, utan att nudda det. Och sen hit, och sen hit, och sen upp hit, och sen ner hit. Boom. Det här är nog ganska lätt, måste jag erkänna. Hon dog, tror jag. Men jag har inte dött en enda gång. Men hon dör. Ja. Jag har sett på andra YouTubers som kör det här, och då har de typ... det var bara för 2 veckor sedan typ jag såg på en YouTuber köra det här. Och då var det här typ trappor som försvann. Åh nej, jag tycker till och med det här är svårt när man hoppar. Så hur ska det här... Aha, det är inga mellanrum. Bra. Jag ser någon som är precis under mig typ hela tiden. Ejo, du får gå lite fortare. Jag hänger inte med dig. Okej. Du gör mig illamående. Ja, det gör du, hörru. Okej, det är ganska kort bit kvar. Men det är fortfarande lång bit. Och, alltså, herregud. Bam. Då är vi uppe på det steget. Väldigt snart så är vi framme. Okej, jag längtar tills vi är framme. För jag börjar typ kräkas annars. Där är typ kräks. Här är den där. Och då är det en till sån här. Välj rätt färg. Ja, den blåa var rätt. Jag fick i alla fall rädd på det andra försöket. Och sen är det kanske den blå igen. Nej, då är det den gröna. Är den röda? Den röda var det. Och sen gör vi så här. Så. Boom, det var den gröna. Sen gör vi så här. Boom. Den blåa var det. Okej. Okay. Bam, då går vi upp för tungan på den här rackaren. Och vi får inte hoppa. Och gud, hans tänder är helt gula. Där faller den ner. Ja, loppet. Oj. Ja, jag såg inte en bajskorv förut. Där var det. Men det här är det coolaste spelet som finns. Det är bra. Det finns magi i det här. Det finns magi så det kommer bajskorvar helt plötsligt från ingenstans. Försvinner de här. Ja. Jag trodde att de skulle försvinna, men det gör de inte. Och hur ska jag göra det här? Så där tydligen ska man göra. Okej, och då ska vi gå så här. Och man vill inte falla ner i vattnet, för det är riktigt djupt, mina vänner. Det är typ 3 meter ner. Och jag är inte 3 meter, så jag bottnar inte där. Eller jag är inte över 3 meter. För om man skulle vara 3 meter så skulle förändra ansiktet vara under vattnet. Jag är inte över 3 meter, mina vänner. Så jag kan inte stå där. Och nu är det värsta coola berget. Boom! Och här är det, eller en vulkan, för här rinner lava ner. Vänta, är det ett ljud? Om vi sätter på ljudet här. Jag ska bara sätta det lite på. Så. Ja! Vänta, vi höjer det lite. Det ska vara ännu mer satisfying, mina vänner. Så. Hör ni, vad coolt! Okej, vi kan stänga av ljudet nu. Det gör vi. Nej, vi stänger av ljudet, sa jag. Så. Sen tar vi av ljudet. Boom. Men ja, det här var också ganska coolt.
Sen går vi i spiraltrappan. Gud. Sen går vi i den här. Den här ser svår ut, mina vänner. Fast jag klarar det med mina vänner. Alltså, herregud. Och nu börjar jag bli lite realistisk i Roblox. För de här håller ju faktiskt upp dem. Så det är bra. Det är väldigt bra. Men om man hänger där så kan man ju inte komma upp här på något sätt. Så då är det bara kött med. Då får man gå ner. Grön trampolin. Blå trampolin. Gul trampolin. Rosa typ trampolin. Och sen gul trampolin igen. Och så landade jag precis på checkpointen. Det där. Det där kan vara det coolaste jag någonsin har gjort. Okej. Okay. Vi går upp här för. Det gör vi. Det gör vi, mina vänner. Vi är så coola, vi gör det. Vi är inte coola bara för det. Vi är så dåliga för vi gör det. Eller jag. Vi är inte dåliga. Hallå, alla är bra, kan man säga. På något sätt. Springer vi upp här för. Boom, boom. Den här lilla backen. Jag vet inte varför det skulle vara så svårt. Men här har man ju en grej som man kan få lite hjälp av. De här grejerna, de förstör ju rätt grej. Men är det här rätt färg eller något? Okej, vi zoomar in och kollar om det verkligen är så. Eller när vi zoomar in ännu mer. Okej. Boom. Boom. Okej, det var sån här välj rätt färg, Ellis. Oh, det är bara en till osynlig trappa. Boom, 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 boom. Okej, vi går upp för den. Okej, mina vänner. Tror ni vi kommer att klara det här? Oh, jag har inte dött en enda gång, mina vänner. Det här är helt sjukt. Kolla, jag ser början där borta. När vi började. Boom, och då ska vi bara hit. Och jag fick en badge för att jag kom hit. Kolla, vi kan förvandlas till ett skelett. Vi kan förvandlas till den här. Och den här var cool. Samma med den här. Okej, vem tycker ni att jag ska vara? Jag tycker jag vill vara den här. Och sen kan man köpa en sån här. Jag vill ha en liten pizza. Kan man typ säga till sin mamma. Mamma. Och här kan man ju hoppa då. Ja, nu kan man hoppa. Vi måste gå och springa ner och visa alla att jag kan hoppa. För då blir det här jättelätt. Då kan vi bara strunta i den här och bara... jag hoppar över... Wow. Som värsta coolingen. Och sen kan man bara... Ej, kolla på mig, jag kan hoppa. Woo! Vi måste gå det och visa för någon. Alla är så långt bak. Åh, nej.